刚说的吧。Foto della Seabrook. Fight the bra, dude. Yes. Täällä tuli meillä vaan pornu. Oh, ja siis... Anpa ne sinä. Oh, what? En till då. Den här farten så är det femma. Här ser bra. Åh, det är en bra. Åh, ja. En bra femma. Åh, ja. Tredje serien med 130. Happy. Come on. Easy. Yeah. Good. Time. Go. Se teret. Come on. Oh ja. No spänning. Perfekt. Tria. Kutra. Come on, det här 240 väggar ingenting. Åh, oh, ja. Det är bra fyra där redan. Sista då. Okej, Mari. Yes. Ah, come on. Sista serien. Ah, det ser solid ut. Oh ja. Yes. Ah, va perfekt. Okej. Come on, honey. 30 kilo. Explosivt, honey. Explosivt. Just så. Bam! Brum! Yes! 4 5 6 7 8 9 10 2 till 11 1 till
Nice. Hundra tio. En tiedä, kamaa. Oo, ja tää kommer. Näst. Kundra. Kommer då.
Meneen tiukas. Ja näin. Kun raotti. Yeah.